Bibeln. Nyfiken. Bibelnyfiken. En dag så var Jesus riktigt trött. Åh, han ville nästan ingenting. Men han tänkte att... hans förslag var att de skulle ta sig ut med båten på sjön. För där kanske han kunde få lugn och ro. Ska vi höra vad lärjungarna tyckte om det? Vad de ville? Vi ska se här. Ja, underbart Jesus. Jag är så trött. Det vore så roligt att följa med alla ut i båten. Ja, så tyckte Maria Magdalena. Vi kollar vad... Jakob säger. Jag vet inte, det är så jobbigt att ut i båten. Jag är ute och fiskar hela tiden. Jag ska ut i båten, det blir inte lugnare av det. Det var det dummaste jag hört. Jag vill inte följa med. Matteus. Nej, men kom igen nu grabbar. Jag tycker vi följer med ut i båten. Och på andra sidan som Jesus säger. Ja, jag tycker det tycker jag med. Vi åker med lite båten och på andra sidan. Det blir jätteroligt där ute. Så kan vi ta lite lugnt och äta lite och sova lite och ha lite skönt. Ja, då blir det nog en tur med båten i alla fall. Jag tror att vi gör så. Här har lärjungarna och Jesus kommit ut i båten. Och det är härligt att vara där ute. Vilsamt och skönt. Men efter ett tag så började det synas lite mörka moln på himlen. Vet ni vad det kan betyda? Det skulle kunna vara oväder på gång. De kunde känna när de satt i båten att vågorna blev lite större och det gungade mer och mer. Till slut var vågorna så stora så de nästan slog in i båten. Oj, oj, oj. Åh, var det blåser? Hjälp! Nej, men jag får också hålla i mig. Åh, nu undrar det lärjungarna. Var är Jesus? Men han hade somnat i båten när det gungade så. Nu väckte de Jesus. Och han steg upp och ställde sig i båten. Varför är ni så rädda? Har ni ingen tro alls? Tig vind, var stilla vågor. Och vinden lugnade sig. Och vågorna, de la sig. Och allt blev lugnt på sjön. Sångstund! Nu är det sångstund, nu är det sångstund. Stormar runt omkring mig. När det stormar runt omkring mig. Gud är stark när jag är svag. Han hjälper mig att ta nya tag. När det stormar runt omkring mig. En gång till, en gång till. En gång till, en gång till. En gång till, en gång till. En gång till. När det stormar runt omkring mig. När det stormar runt omkring mig. Gud är stark när jag är svag. Han hjälper mig att ta nya tag. När det stormar runt omkring mig. En gång till, en gång till. En gång till, en gång till. En gång till, en gång till. När det stormar
det stormar runt omkring mig. När det stormar runt omkring mig. Gud är stark när jag är svag. Han hjälper mig att ta nya tag. När det stormar runt omkring mig. Åh, nu är det slut.